kritiska till val av konstruktion som regeringen har valt. Men vi står inför det faktum att släppa igenom eller stoppa. Och då är det, har riksdagsgruppen och jag själv tydligt landat i att i det läget väljer vi att låta de humanitära och medmänskliga aspekterna gå före och därför se till att dessa unga människor får möjligheten att under 3 månader återigen få skicka in en ansökan om att få sin sak prövad. Sen är det ju en individuell prövning av varje ansökan. Men man, de som har kommit i kläm ska inte straffas och därför ska man få en förnyad möjlighet till att ansöka igen.